Kristoffer knådar upp Steffo här inför kvällens föreställning. För att det var de här lyften, va, som gjorde att det small till, eller? Ja, precis. Det var ett av lyften som vi hade på slutet av förra veckans dans. Mm. Det var mycket rotation. Mm. Det ska man vara försiktig med när man börjar bli lite äldre. Mm, precis, det var sist hit bli. Och snabbt sist dit. Liksom. Ja. Men inför kvällen då, är det några dramatiska lyft och chocker som vi kan förvänta oss? Det blir en del lyft, blir det. Och en liten surprise i början av shownumret, såklart. Minsan. Kristoffer, vad håller du på med här nu då? Jag behandlar Stefans skada. Mm. Han sträckte ur delen av bröstryggen. Och det vi gör nu det är att vi vill skapa helt enkelt att han ska bli smärtfri. Så att han kan dansa utan smärta. Och principen för att skapa smärtfrihet, vad är det? Han har ju så mycket muskulatur som ligger på och spänner sig. Och varje gång han rör sig så spänns det ännu mer. Så därför vill vi att göra så att musklerna slappnar av. Hörde ni det? Mycket muskulatur. Ja. Åh, vad mycket muskler. Men berätta, vilken muskel var det som sträcktes? Och... Det är en muskel som fäster på skapeln, alltså på axelbladet här. Ja. På medialsidan, som fäster in mot ryggraden. Och det var just när, troligtvis var när Sisse var uppe på höften och Steffo slänger över till andra sidan, så drogs det ut. Men det är en rörelse. Jag tänker på alla jumpapass man går på när man har tunga vikter som man ska göra. Man ska vara lite försiktig med de här. Just rotation och även lattflex ska man vara jätteförsiktig med. Mm. Ryggskott kommer ju för det mesta när man skottar. Mm. Precis. Men man måste ju ändå berätta att Kristoffer har ju behandlat mig varje dag nu i en dryg vecka. Och det blir ju bra. Ja, det blir bra. Mm. Du, jag vet inte riktigt om just det här momentet fångar så många röster i dig, Steffo, eller? Nej, men det spelar ingen roll. Jo, vi vill ju att ni ska vinna.